Från 60-talslok till mätvagn på 2 timmar. Det här är inte påhitt. Jag ska berätta för er om min erfarenhet av att snabbt och enkelt konvertera olika typer av fordon till mätvagnar, till högpresterande mätvagnar. Vi befinner oss i Västafrika, Senegal närmare bestämt. Och att pendla från förorterna in till staden Dakar, det är ingen lek. Trots att det bara är 35 kilometer från Diamniadio in till Dakar så kan det ta 1,5-2 timmar. Trots att man i Senegal har de här fina nätverket av minibussar, Car Rapide. Namnet är dock aningen missvisande. De är inte så rapid. Istället så tar det som sagt ofta väldigt lång tid. Man får sitta i förorenande trafikstockningar på motorvägarna. Och därför så byggdes den här regionala järnvägen som ni ser i rött på kartan. Och tiden, den är hösten 2020 i november. Man har slutfört byggnation, eller nära slutfört byggnation av den här regionala järnvägen. Och man behöver göra verifieringsmätningar. Och verifieringsmätningar, det gör man för att kontrollera att spårläget ligger på ett vis som är i enlighet med de specifikationer som man har i sitt kontrakt. Att det är byggt till rätt toleranser. Det behövs alltså göras en spårlägesmätning. Innan vi går in på mätningen, 1 minuts simplifierad crash course i vad spårläge är. Vi har spårgeometri. Det är avståndet mellan 2 rälor, 1435 mm i normalspår. Vi har höjdläget som beskriver hur rälsen rör sig upp och ner jämfört med räls runt omkring i det området. Vi har sidoläget som gör samma sak i den laterala domänen. Och vi har rälsförhöjningen som beskriver hur mycket högre är en räl jämfört med den andra. Och när man bygger en bana så brukar man ju typiskt höja upp den yttre rälen för att en fordon ska kunna luta sig genom kurvan och på så sätt motverka centripetal acceleration som annars uppstår. Och på så sätt så kan man köra mycket snabbare genom kurvor. Ni förstår säkert att spårläge är tätt kopplat både till säkerhet och komfort på järnvägen. Och det finns ett rad med andra parametrar förutom de här. Och när man mäter spårläge så mäter man alltså de här parametrarna. I fallet med Dakar så behövdes det göras en belastad spårlägesmätning. Och det innebär att man utför mätning med minst 5 tons tryck nära mätpunkten. Varför vill man göra det? Jo, för att det är den bästa mätmetoden. Den simulerar hur är förhållandena i realiteten? Hur ser rälsen ut när ett fordon passerar? Om det finns effekter som trycker ner rälsen så fångar man dem med belastad mätning. Det kan till exempel handla om hängande sliprar. Det kan vara olika effekter som gör att rälsen ser annorlunda ut när ett fordon faktiskt trafikerar banan. Och typiskt så gör man den här typen av mätningar med någonting som det här. Ett mättåg eller en mätvagn. Men ni kan ju anta att ett fordon som det här är ganska dyrt. Och därför så är de typiskt uppbokade månader i förväg. Och om någon ens skulle ha möjlighet att avvara sitt mättåg i 2 månader för att skeppa det till Senegal för att göra lite mätningar. Ja, ni förstår ju hur dyrt det skulle bli. Sist men inte minst, om de skulle köpa en sån här tåg, ja, då kan man räkna med en ganska lång leveranstid. Lyckligtvis så hade Latronics en effektivare lösning. Och det är den jag ska prata om nu. LTM, det står för Latronics Track Measurement. Och jag tycker om den här bilden så himla mycket. Den visar vårt LTM Compact-system monterat fram på ett leksakståg. För mig säger den här bilden att du kan göra vad som helst till en mätvagn. Och i Senegal-fallet så var det här som fanns till godo. Ett 60-talslok som hade sett sina bästa dagar.
Det hade köpts in begagnat för det här byggprojektet. Och tydligt nog så kunde Latronics konvertera det här gamla stackars loket till en mätvagn som uppfyller de kraven som finns i den europeiska standarden EN 13848, som är en standard för spårmätning. Samma standard som används för de här mätvagnarna som vi tittade på nyss. Så nu i tiden så är vi i november 2020. Det här är mitt i covid-19 och bara för att jag skulle kunna ta mig till Senegal så krävdes det en särskild inbjudan från ambassaden. Liknande problem, ja, det hittade man med att transportera vår mätutrustning till Dakar. Trots att vi pungat ut många tusen kronor för expressfrakt. Ja, ni kommer säkert ihåg hur det var. Det var inställda flyg, kaos i hela fraktbranschen. Vårt system åkte på en 7-8 dagars mellanlandning i Addis Abeba för att andra lyckades komma före i kön på nästa flyg. Men till slut så lyckades det komma fram, och med en veckas 8 dagars försening så kan ni förstå att det var många som stod och stampade och väntade på hur ser vår bana ut? Klarar vi av kraven? Eller kommer vi behöva korrigera? Är vi klara med vårt bygge eller inte? Lyckligtvis så var det faktiskt så att från det att den här pallen med mätsystemet rullade in på bangården tills dess att allt var monterat så var det ungefär 2 timmars tid. Så det som hände på plats, det var att en duktig svetsare snabbt klämde fast monteringsramen under fronten på loket. 2 män lyfte systemet på plats och man skruvade åt 8 skruvar. Kopplade in 2 kablar, en för hastighetssignal och en för ström. Och sen så kunde i princip mätningen påbörjas. Deltagare på plats, de kunde kontrollera mätningen över en laptop som var kopplad över wifi till mätsystemet. Och vår supportpersonal i Sverige kunde göra kalibreringen och den injustering som krävdes på distans. Systemet identifierade vissa positioner där det fanns problematik. Och först fanns det en viss misstänksamhet kanske. Men nästa dag efter att man hade gått ut i fält och kontrollmätt att mätsystemet levererade okej data, så då kunde man stämpla mätsystemet med godkänt. Och några veckor senare, då packade man ner mätsystemet i samma pall igen och skickade tillbaka det till Sverige. Och vi kallade ett effektivt mätuppdrag slutfört. Jag tycker att det här Senegal-exemplet är talande för hur effektivt och flexibelt Latronics Track Measurement-systemet är. Så det var en tillämpning, men låt oss titta på 2 andra som är ganska annorlunda. I Senegal så gjorde man då mätningar för att man ville verifiera en nybyggd järnväg. Men det finns många andra anledningar att vara ute och mäta järnväg. Till exempel så vill man kontrollera hur underhållet ser ut, om det finns någonting som kan vara farligt eller förebyggande underhåll. Och vi har då 2 olika grundsystem. LTM Compact som vi har pratat om, som är det här självintegrerade kittet för spårmätning. Och LTM Flex som är mer av ett distribuerat system om man vill bygga mer en permanent ny mätvagn. Så ett annat perfekt användningsområde för LTM Compact, det är att sätta den på en grävare eller road rail-fordon som den här. Genom att installera på en grävare på det här viset, då kan man lokalisera sitt problem som man har fått inrapporterat. Man kan utföra underhållet med samma fordon och sist men inte minst kontrollera att det har blivit bra. Och det sista, just att kontrollera att felet är avhjälpt, det tycker vi är superviktigt här. Om man tittar i Trafikverkets styrdokument TRV Infra 00013 och 00014 så finns det en lång lista som visar vilka underhåll ska följas av en belastad spårlägesmätning. Den är ganska lång, det är den här listan, alla de här kryssen.
Vår uppfattning är att i nuläget så görs inte det här riktigt på det sättet som styrdokumentet tycker att det var tänkt. Istället för att direkt göra den här uppföljande mätningen, ja, då gör man en tillfällig driftsättning av spåret. Man sätter ner hastigheten och sen väntar man kanske flera veckor eller en månad eller kanske till och med 2 tills dess att den ordinarie mätvagnen kommer och kör förbi. Och det är ju inte effektivt för järnvägsnätet att behöva ha mer nedsättningar än vad det skulle behövas. Så med LTM på en anläggningsmaskin så hade det kunnat göras direkt på plats. Verifikationen av att man kan sätta upp den riktiga hastigheten igen. Man hade kunnat lokalisera, åtgärda och kontrollera. Och sist men inte minst så just det här att ha möjlighet till att det är bara en liten tablet som du behöver ha i hytten. Det är ett superenkelt användargränssnitt för den som är operatör. Och också möjlighet att ha uppkoppling över 4G eller 5G. Så att en expert eller extern person som ska kontrollera data kanske har möjlighet att vara med under mätning eller snabbt få data skickad till sig. Det kan gå på ett par minuter från mätning till rätt ögon till att de ringer upp och säger nu är spåret klart. En tredje applikation. Någonting helt annat. Tänk att du vill mäta upp ett helt land och rike. Ja, då kanske man inte vill sitta i en grävare och köra omkring i 25 km i timmen. Du vill ha någonting snabbare, lite mer komfort. Ja, då kanske man vill ha någonting som det här. Det ni ser här, det är en rälsbuss som har konverterats till ett mätfordon med hjälp av LTM. Den här vagnen opereras av TCD Teknik och det är ett turkiskt företag som tillhör den turkiska järnvägen. Och istället för att köpa en helt ny mätvagn så köpte de en konvertering av den här rälsbussen till mätvagn från Latronics. Den här vagnen, den har rullat tusentals kilometer i passagerartrafik, men nu så har den fått ett nytt liv som mätvagn. Och när vi kollade sist, ungefär ett år sedan, då hade den rullat 25 000 kilometer och mätt spårgeometri, rälsprofil och räfflor och vågor. Nu skulle jag gissa att det är nog nära det dubbla. För att repetera. Latronics Track Measurement är ett flexibelt och effektivt system som kan användas för spårmätning. Det har en modulär design som kan anpassas för olika applikationer. Spårläge, rälsprofil, räfflor och vågor kan mätas. Den inbyggda 5G-uppkopplingen gör att man snabbt kan överföra data och man kan komma åt och operera systemet remote. Man har högprecisions GNSS, vilket gör att man effektivt kan komma tillbaka till samma position med väldigt god precision. Och systemet finns i en kompakt och integrerad lösning för enkel installation eller i en flexibel distribuerad lösning för full flexibilitet. Latronic Track Measurement hjälper dig att konvertera vad som helst till en mätvagn. Tack så mycket!